A simple band of gold wrapped around my soul. Tor-Arne, det var en härlig och viktig seger senast mot Brommapojkarna. Ja, det stämmer. Det var jätteskönt. Det var viktigt nu när vi har haft så många oavgjorda och förluster här de senaste 7 omgångarna, så var det viktigt att få en vinst och speciellt få BP bakom oss också. Var du mest nöjd med från matchen? Ja, att vi vann matchen, att vi hotade djupled som vi har eftersökt en längre period, att vi måste ta löpningar djupled mot lag som spelar lågt, och det gjorde vi den här matchen och det gav utdelning. Vad tycker du vi måste fortsätta att förbättra? Nej, det är fortsätta jobba och löpa mycket i djupled med våra yttrar och även med forwards, att inte bli för stillastående när motståndarna spelar lågt, utan fortsätta hota in i de ytorna som finns. Jonathan tillbaka i mål? Ja, han har ju stått nu ett par matcher, gör det riktigt bra här och kanske kan vara med på målet deras, men den touchar gräset och det är brött där på det konstgräset, så att ja, men han har varit stabil de här två matcherna, så det har varit skönt för honom. Gabbe var inte startspelaren. Är han inte tillbaka 100% efter skadan? Ja, det är konkurrensmoment här nu. Nu har vi ju både TK och Stiller och Jonas och Gabbe. 4 stycken som just nu gör det riktigt bra, så att de kommer få spela alla de 4 här framöver. Det är jag helt övertygad om. Sen får vi se vilken match och när det passar och sådär. Och vilken form de är i. Men det är bra med konkurrens och riktigt kul att alla levererar just nu. Bra spel. Och någon spelare var speciellt nöjd med matchen? Ja, jag tycker vi har hela centrala mittfältet över hela 90 minuter. Så det är hela mittfältet. Sen Jonas fina framspelningar till målen är ju viktiga såklart. Men också Kittich mål, det första är ju viktigt att få. Så det var betydelsefullt. Men även Kittich hela matchen var stabil. Taufik fick göra ett inhopp också, sin ja, premiärmatch i LSK. Ja. Dessutom var han målskytt i en U21-match. Ja, precis. Hur ser han ut? Ja, han ser bra ut, bättre och bättre. Det tar lite tid att komma in i vårt spel såklart, men jag tycker att han visar kvaliteter precis som vi behöver, så att han kommer vara nyttig för oss i höst. Skadorna idag, ser det ut? Niklas stukade fot är bättre. Jag hoppas att han kan spela. Får vi se på Mellqvist som gick av träningen igår, så att vi får se hur det ser ut med honom idag. Ja, vi har 7 matcher kvar, många poäng att spela om. Ja. Har ni satt upp något mål inför slutspurten av serien? Nej, det har vi inte, eftersom vi har varit så mycket kryssmatcher där, så att nu vi har bara sagt att vi vill komma igång och vinna, och gjorde vi senast, så att vi har inte pratat något mer om att vinna nästa match här nu, och det är Varberg imorgon. Varberg imorgon, ja. Hur ser du på matchen? Jag har precis sett dem ett par matcher här nu på, och vi ska göra analys idag på träningen innan då, så att ja, det blir en tuff nöt att knäcka, fysiskt lag med mycket fasta situationer som vi måste se upp med, så att det gäller att vara vaken där. Vad är Varberg bra på? Ja, de är tydliga i sitt spel och gör det väldigt bra. Framförallt är de starka på runt fasta situationer. Någon speciell spelare vi ska vara vaksamma på? Nej, det är det väl inte. De är ett starkt lag, hela laget tycker jag. Så att, med snabba kanter och mycket löp där framme med forwards. Vi måste vara framförallt att inte hålla på och tappa bollen centralt mitt, för då går det undan. Mm. Någon förändring i uppställning eller spelplan aktuell inför matchen? Nej, vi trummar på med vårt spel. Det är att fortsätta hota, som jag sa, med våra yttrar och forwards. Och löpa mycket. Så att det är det som är det viktiga. Okej, Tony. Då hoppas vi på mycket publik här imorgon på Uddevalla Arena. Önskar dig och spelarna lycka till. Tack.